Nu ska vi visa vårt nya hotell och vårt nya rum. Yes. Så det här hotellet heter... Vad heter det? Det heter typ... Sarinda. Ja, cottage. Ja. Det ser ut alltså här. Reception. Här lite fina rum. Och en pappa där. Jerry. Ja, här har vi den förstklassiga poolen. Det är det bästa som jag nu ska kalla det där sidans pool. Yes. Ja. Så här inne är vårat rum. Vi bor på 14. Man kommer in. Förstklassig Samsung-tv. Oh, hallå, du kan se mig. Hej. Japp, här är ena sovrummet. Toalett. Ja, det är bara en toalett, en dusch. Så har den låter lite engelsk. Här har vi sånt där. Jävlar, det var lite stort. Här var förstklassig kyl. Med förstklassig skriv. Ja, här har vi en liten handfat. Här är det nog lite snyggare vid sängen, tror jag. Ja, till toalett. Ja, likadant. Kan gå in lite vid sängen. Och här hittar jag någonting som jag inte vet om. Ja, det är sådana här klistermärken som är spridda över stan. Så var det också i en bil. Ja, vad tycker du, Sexes, om detta hotell? Ja. Okej, okay. Du och jag? Ja, det tror jag känns bra. Dexter? Med en mysig pool och jättecentralt, tror vi. Aha. Och det ska vara typ 10 meter för 10 minuter till havet. Dexter? Det är ett bra ställe. När du får bilen av på stället så blir det lite bättre. Ja. Så kommer det vara frukost på rummet imorgon. Ja, och det är gratis wifi också. Det är det. Och så är det gratis barnen. Ja, det var allt för oss. Se senare. Nu ska vi gå och bada hit.